Hej, jag heter Pava Smera, jobbar som aktiemäklare på Pareto Securities och med mig idag har jag Henrik Larsson Lion som är VD på Hexatronic. Välkommen Henrik! Tack så mycket. Hexatronic är en leverantör av produkt- och systemlösningar för passiv fiberinfrastruktur och det är en central del i infrastrukturen för den pågående digitaliseringen i samhället. Vill du börja med att ge en kort beskrivning av dels det erbjudandet ni har och samt hur marknaden ser ut för er? Man kan säga att vår kärnaffär det är fiber till hemmet och där vi har ett helt system då från de olika marknaderna. Och då är det all passiv utrustning, alltså sånt som man inte behöver ström för att driva, utan fiberoptisk kabel, det är de här mikrodukterna som man blåser i, det är skåp, det är väggboxar, allt sånt här passivt har vi i ett system då. Så det är kärnaffären. Sen håller vi även på med fiberoptiska lösningar mot industrin. Vi vidareförsäljer mätinstrument och fibersvetsar som behövs när man bygger fiberoptiska nät. Vi har också sjökabel, alltså fiberoptisk sjökabel. Och även duktverksamhet utanför. Vi har ett bolag i USA som vi kanske kommer tillbaka till där vi säljer dukt även mot kraftindustrin. Blue Diamond, ja. Och om vi tittar lite mer på hur marknaden ser ut då? Då kan man säga att vår marknad den är väldigt lokal och marknaderna är i olika fas. Om jag jämför med svenska marknaden som är ungefär 30% av vår försäljning. Den har de senaste 2 åren varit nedåtgående. Förra året säger runt 20%, i år ungefär 10%. Och det har ju att göra med att vi är väldigt långt fram i fiberutbyggnaden i Sverige. Börjar tidigt. Städerna är färdigbyggda. Det är landsbygden kvar och det är dyrt på landsbygden för det är få hushåll och långa sträckor så det blir dyrt att koppla upp. Men om jag tar andra marknader som till exempel England som ligger extremt långt efter Sverige i utbyggnad. Där har det precis börjat. Det är egentligen år det börjar dra igång. Så att där kommer det vara en stark tillväxt framöver. Precis, och det har vi också sett i form av de order som ni har fått tidigare under året. Ja. Och här har vi lite mer koll på fiber to home-statusen i de selekterade marknaderna. Det är lite det du nämner, att Sverige ligger ju i framkant, men UK, som sagt, vi ser på den här charten, är längst till höger där, väldigt tidiga. Ja. Och det är ju det de verkligen ska satsa aggressivt på att komma igång. Precis. Och om vi tittar lite på de finansiella målen och hur tillväxten skulle kunna se ut i de underliggande marknaderna. Har du några tankar kring det? Ja, man kan säga, vi har ju 2 finansiella mål. Det ena är att vi ska växa 20% per år ungefär. Och sen så ska vi ha en lönsamhet över 9% EBITDA. Och jag tror det finns goda förutsättningar när det gäller tillväxtmålet, 20%. Vi skiljer inte på organiskt eller förvärv. Så i det målet ligger båda dera. Och där kan man ju säga att vi har vissa marknader som är på väg ner. Vi har vissa marknader som är i stark tillväxt, typ England. Tyskland räknar vi nästa år kommer dra mycket då. Just det. Så att jag tycker det finns goda förutsättningar att kunna fortsätta växa. Och det är ett mål som vi har haft länge och klarat i de senaste 6 åren tror jag. Verkligen. Om vi tittar närmare på just USA. Du nämnde ju det här förvärvet av Blue Diamond under 2018. Vilka kunder arbetar ni med i USA utöver det? Eller via det bolaget så att säga. Och hur ser utvecklingen ut i den amerikanska marknaden? Man kan säga att vi har 2 bolag i USA. Vi startade för, det var snart 5 år sedan, ett bolag som heter Hexatronic Inc. Som ansvarar för att sälja hela vårt system där. Och en del av systemet är de här mikrodukterna, alltså plaströr i olika konfigurationer. De tillverkar vi idag i Sverige eller Nya Zeeland och skickar till USA. För att stödja en tillväxt av systemen i USA så vill vi ha en dukttillverkning lokalt i USA. Och därför köpte vi det här bolaget Blue Diamond som har varit ett jättefint förvärv. Och där utvecklar vi nu så att de kan producera de här mikrodukterna. För det är en ny teknik i USA. De jobbar med grövre dukter och drar eller trycker igenom fiberoptiska kablar. Här blåser vi och behöver små dukter som vi blåser långa sträckor i. Så att man kan säga att den delen, Blue Diamond, som vi köpte, de har utvecklats jättestarkt på grund av stora investeringar både på kraftsidan, där man behöver dukt, och även telekomsidan. Och sen så kommer de nu börja tillverka mikrodukt för vår systemförsäljning då för telekommarknaden. Så att vi har fortfarande en för låg försäljning i systemaffären. Den växer med hyfsat stora tal, fast det är från väldigt små nivåer.
vi jobbar framförallt med tre kunder. Det är en stor kund som vi är fullt godkända, som deras, de finns i uppåt 40 stater, de kan använda vårt system. Så nu är det mycket fotarbete att vara där ute och se till att dra hem ordrarna. Ja. Så därför har vi förstärkt på säljsidan där. Vi jobbar med två andra kunder där vi är pilotfas, där vi gör piloter med dem. Mm. Och det är en lång införsäljningscykel, för att vi kommer med en ny teknik. Hela marknaden bygger på ett annat sätt. Allt från installatörer till nätägare är vana vid ett annat sätt att bygga. Och därför tar det lång tid att sälja in en ny lösning. Mm. Och det man har märkt som ni har haft en stor fördel av är ju det här helhetserbjudandet som ni erbjuder. Både i Sverige men även i UK har ju varit en väldigt stor fördel. Är det mycket så även i USA? Ja, jag ska säga att det är en förutsättning när vi kommer. Vi fokuserar på en del i fiber till hemmet utbyggnaden där, och det är vad man kallar the last mile, den sista delen. Men vi måste kunna erbjuda hela systemet, för att det finns inte liksom. Utan då måste vi komma med hela lösningen. Och även att vi utbildar då installatörer och nätägare hur man gör det. Just det. Om vi tittar på UK, så som vi säger, så har ju den aggressiva utrullningen verkligen börjat där. För UK har ju legat rätt långt efter om vi jämför med Sverige till exempel, även många andra länder. Och ni har ju varit med och designat liknande nätverk. Vad har ni för förväntningar på den marknaden i helhet? Ja, man kan säga, bara kommentera först, att vi köpte ett bolag 2016 tror jag det var. Ett litet bolag som har utvecklats väldigt väl. Ja. Väldigt starka tekniskt. Så att de har jobbat med många av de här kunderna som idag börjar bygga i större omfattning. Har vi varit med och hjälpt dem hur de kan bygga, designat och utvecklat vissa produkter för dem. Särskilt på connectivity-sidan. Mm. Och det är det vi börjar skörda nu, för nu börjar de bygga i större skala. Och jag förväntar mig en fortsatt stark tillväxt i England. Mm. Både med de kontrakten vi har säkrat och sen är det fler som kommer ut med upphandlingar i takt med att de ska bygga. Så att jag förväntar mig en stark utveckling i England. Mm. Vi köpte även ett utbildningsbolag förra året i juni. Så att vi har ungefär 40 personer och nu är det väl 4 utbildningsanläggningar där vi kan utbilda installatörer och nätägare och annat i hur man bygger nät. Och jag ska säga att den stora flaskhalsen i England, och det är samma i Tyskland idag, det är antalet installatörer. Man har byggt så pass lite, det har varit en liten marknad och plötsligt ska alla bygga. Ja. Och därför finns det för lite utbildade resurser som vet hur man gör det här. Ja. Är det en stor del av liksom framgångsfaktorn på de här marknaderna att ha just utbildningsbiten? Är det liksom det de som ska beställa då, bolagen som bygger, är det det de söker hos sina motparter? Jag ska säga att det utbildningsbolaget vi köpte i England, vi köpte det helt strategiskt vid rätt tidpunkt. Mm. Det är en viktig del i vår dialog med kunderna där. Att inte bara kunna erbjuda en lösning utan även utbildning kopplat till det. Och utbildning i systemet. Ja. Så att jag ska säga jätteviktigt i England. Jag tror även Tyskland kommer det vara viktigt. För man har precis samma problem. För lite folk som kan det här. Det är flera svenska installatörer som i takt med att svenska marknaden har gått ner. Håller på att etablera sig och arbeta i Tyskland. Mm. För det är som brist där nere. Så egentligen så det viktiga här är ju att förstå att det inte bara handlar om lågpris liksom tillverkning av fiber, utan det kommer inte vara så enkelt för en vad ska man säga, emerging markets aktör att bryta sig in bara för att de har lägsta pris, utan beställarna har ett bredare efterfrågan på erbjudandet. Absolut, och det är ju del av vår strategi att vi säljer hela systemet. Mm. Jag tror det hade varit tuffare med asiatisk konkurrens till exempel på en ren fiberoptisk kabel eller en connectivity-produkt. Va? Mm. Utan vår idé är att sälja hela systemet. Mm. Det finns en massa fördelar med det för kunderna. Vi vet att det funkar ihop. Yeah. Det är snabbt och effektivt att installera. Och vi lämnar också en längre garanti på att systemet kommer funka en längre tid. Va? Och det är ett sätt för oss att också försvara den positionen och inte bli utsatta fullt ut mot lågprisimport. Ja. Och som resultat av detta så fick ni ett stort avtal av Cityfiber tidigare i år. Där det handlar om att bygga ut fiber för 1 miljon hushåll över 2 år. Mm. Och tanken är då den här orden ska bringa in ungefär 500 miljoner i intäkter till er då. Mm. Hur har det gått med utrullningen av den utbyggnaden mot era förväntningar?
Jag kan bara ta ett ord först om City Fiber, för det är intressant. De köptes, de var noterade på AIM Market i London, köptes upp av Goldman Sachs för 2 år sedan är väl. Ja. Och Goldman Sachs har sagt att vi ska se till att finansiera City Fiber i en, och bygga 5 miljoner homes, och det är 2,5 miljarder pund. Okay. Som man ska ordna. Jag tror hälften är klart. Mm. Det här var första miljonen som de handlade upp. De är i uppstartsfas, ska jag säga, fortfarande. Mm. Vi pratar om bristen på utbildade installatörer och sånt som gör att det tar längre tid där. Vår ambition är att vara med dem hela resan, så vi jobbar tätt med dem och vi vill ha med och leverera till alla de här 5 miljoner hushållen. Vi fick ungefär 50% av den upphandlingen. Just, av de första miljonerna, ja, precis. Mm. Men det tar längre tid än de hade hoppats. Ja, jag förstår det. För försäljningen av liksom City Fiber-projektet skulle ju rulla ut i högre takt än vad det har gjort. Mm. Vad är era ambitioner för kommande året? Vad tror ni? Nej, men jag tror det här har varit ett uppstartsår. De har kommit igång i flera städer. De är på gång att starta upp fler städer. Så att vi ser en ökande takt. Så jag tror att under nästa år så kommer det vara god tillväxt i det avtalet. Ja, så 2020 blir liksom året att se fram emot med lite högre takt där. Mm. Och ytterligare marknad som vi tog upp tidigare är ju Tyskland. Ligger något efter USA och även Storbritannien i utrullningen av fiber. Och ni har ju signerat ett antal pilotprojekt där nyligen. Mm. Berätta gärna lite mer om dem. Ja, det är 5-6 stadsnät. Mm. Tyskland är lite annorlunda, mer likt Sverige än den tyska marknaden. I Sverige har vi drygt 150 stycken stadsnät som bygger mycket fiber till hemmet. Mm. Och så har vi framförallt Telia och IP Only. I England så har vi British Telecom, men sen finns det ett tiotal aktörer som bygger och har annonserat större planer, men man har inte den här stadsnätstrukturen. I Tyskland så finns det drygt 800 stadsnät och vi tror att många av dem kommer bygga, precis som i Sverige, fibernät. Den tyska regeringen har allokerat cirka 15 miljarder euro för att subventionera fiberutbyggnaden för att man ligger så långt efter. Det vi har sett i Tyskland än så länge, det är att det har inte riktigt tagit fart. De ligger klart efter England, där har kommit längre i igångsättandet. Jag tror när vi lyssnar runt så någon gång andra halvåret 2020 så räknar man att det ska öka. Mm. De här första projekten vi tog, det är piloter där vi levererar hela systemet. Mm. Mindre projekt, totalt var det 40 miljoner kronor. Vi har börjat leverera en del, kommer fortsätta leverera första halvåret. Och i takt med att de blir klara så blir det en utvärdering. Och så är det väldigt viktigt att vi sköter det jättebra. För att det kommer leda till större affärer. Precis. Mm. Och ungefär när tror du att de här pilotprojekten kan börja bli volymprojekt? Är det 2 eller 3 år? Eller? Nej, men jag tror att om vi sköter dem väl lyckade så de här har. Det kan ju vara att de ska bygga ett större område och så får vi en liten del till början med. Men planerna finns redan där. Så att lyckat så kan det leda till fler affärer redan nästa år. Men omfattningen är svårt att säga. Ja, precis. Och takten som de rampas upp är också svårt att bedöma. Ja. Och ni har ju haft en något vikande EBIT-marginal senaste året. Mm. Om man tittar på det finansiella. Vad beror det på tror du? Och vad kan vi förvänta oss framgent? Det stora där är att om jag tittar på 2017 där vi hade en god utveckling på EBIT-utveckling. Så jag tror svenska marknaden peakar då. Vi producerar i vår stora fabrik i Hudiksvall så mycket vi kunde och ändå kunde vi inte tillfredsställa kundernas behov. Mm. Så att vi fick ut väldigt bra skalfördelar. Det är samma, vi har ett annat bolag i Sverige som heter Extratronic Fiber Optic som också har montering och sånt där som gick för fullt. Men när marknaden backade i Sverige och 2017 var Sverige 50% av vår omsättning, idag är det ner på 30%. Så har vi inte kunnat få ut de där skalfördelarna. Mm. Vi har gjort anpassningar av organisationen, men vi har samtidigt behållit ganska mycket för att det är central kompetens för att kunna växa i Tyskland och England också. Yes. Så att jag förväntar mig att vi ska se en positiv utveckling i utnyttjandegraden av vår produktion. Mm. Och där ligger mycket av lönsamhetstappet.
precis. Ja, jag förstår. Mm. Och mycket som har varit på tapeten är just, om man tittar på fibermarknaden och utbyggnaden i stort, så har det varit mycket fokus på den inhemska marknaden. Där både Telia och även IP-Only som har varit stora aktörer har liksom bromsat in rätt kraftigt. Mm. Särskilt 2018, och även man trodde att det skulle komma igång i år, men så har det inte gjort. Mm. Men det är ju rätt intressant, för ni gör ju ett tydligt skifte från att vara, ja, det är liksom Sverigeberoendet minskar ju och det blir ett skifte till utlandet. Mm. Vad är vin för 2020, just när det kommer till Sverige? Tror du att även det kan komma att sätta fart igen? Nej, men jag tror det vi har sett i år, det är IPM är igång och bygger, och stadsnäten bygger, och sen har Telia inte byggt speciellt mycket alls i år då. Ja. Och jag tror inför nästa år, den bilden vi har är att stadsnäten kommer fortsätta bygga i ganska god omfattning. Jag tror även en sån som IP Only kommer fortsätta bygga. De hade ju ett stopp, kan man säga, 2018. Sen är det svårt att säga vad kommer Telia att göra. Kommer de sätta igång igen och bygga? Det vet vi inte. Nej. De gjorde ju en intressant affär i Finland här som annonserades för några veckor sedan, där man lägger sin FTTH, sitt accessnät, i ett bolag som CapMan kommer äga 60% av och Telia Finland 40% av. Okay. Och vad jag förstår på det vi har sett hittills är att deras ambition är att bygga mer fiber till hemmet. För Finland har inte byggt speciellt mycket fiber till hemmet. Okej, okay. Så någon form av joint venture investering, ja, på fiberutbyggnaden i Finland. Ja. Intressant. Mm. Det blir lite mer som i UK där vi har sett mycket private equity kapital komma in. Ja, precis. Och det kan vara det. Ja. Och 5G är något som är på ropet. I Europa har det ju varit relativt obefintlig utbyggnaden av 5G än så länge. Har ni sett någon effekt av 5G i de länderna där ni är aktiva och där den är lite mer påtaglig? Ja, alltså det man kan se tydligast, det är i USA. Nu är vi inte del av den, va? Men Verizon till exempel slöt ett avtal för, nu är det väl 2 år sedan, med 2 jättar i vår bransch, Corning och Prysmian. Det var på $1.3 miljarder där de skulle leverera mycket fiberoptisk kabel under en 3-årsperiod. Och det var väldigt mycket för att Verizon ska förstärka sitt fiberoptiska nät för 5G-utrullningen. Mm. Så 5G bygger ju på fiber. Man måste ha fiber för att få ut de här höga kapaciteterna och hastigheterna. Sen tror jag det skiljer lite från marknad till marknad, och beroende på vilken våglängd man går på när det gäller 5G. Va? Mm. Verizon jobbar på den här millimeter våglängden, och då innebär det att då måste man vara väldigt nära konsumenten med antennen, så det blir en väldigt stor densifiering av antennstrukturen. Vi har sett andra exempel på kunder som kanske fortsätter använda sin 4G-infrastruktur och uppgraderar den till 5G-kompabilitet. Och på andra våglängder som gör att de kan nå fler utan en högre densifiering, men inte med de hastigheterna, inte med den kapaciteten då. Mm. Så att det är fortfarande lite för oss oklart vad som händer i de olika marknaderna, och här i Sverige det har inte varit någon aktion än på 5G-licenserna. Va? Så Europa ligger klart efter USA och Kina här. Ja. Så slutkommentaren, vi har inte sett någon större effekt av detta. Nej. För oss. Liksom. Sen tror jag mycket av de fibernäten som byggs i England nu, när man pratar fiber till hemmet, det kommer också utnyttjas för 5G. All right. Ja, men det är intressant att höra. Mm. Och för att summera det här, hur tror du att Hexatronic ser ut om ungefär 3-5 år? Nej, men vår plan är ju att Sverige kommer minska, tror kanske att det är Sverige 10-15% av vår omsättning, på grund av att marknaden lugnar ner sig när det gäller fiberhemmet. Och sen så är vår tillväxtmarknad, de stora är fortsatt England, Tyskland, Nordamerika, men även Norge, Finland i närområdet. Mm. Ja, men vad kul. Det ska verkligen bli spännande att följa Hexatronic framöver, särskilt nu när ni går ut på, eller ska bryta in er mer och mer i utländska marknaderna. Mm. Tack för genomgången, Henrik Larsson-Lyon. Tack så mycket. Tackar.